Som står för planering och texter utifrån andra kapitlet i Matteus evangeliet. Och som många av er vet så är ju den tid som vi lämnat bakom oss med inte minst 13-dagshelgen en av de viktigaste tiderna för Mellanöstern som många andra östliga kristna. Det var då stjärnorna steg i öster och igen den uppenbarades Guds kärlek till oss människor. Och Sveriges kristna råd skriver i sin beskrivning av den ekumeniska böneveckan att det här fokus på den gudomliga uppenbarelsen, det är en skatt som Mellanösterns kristna kan dela med oss alla. Och kanske märkte ni det när ni gick in här och hade möjlighet att sätta en egen stjärna runt Jesusstjärnan. Gjorde ni inte det när ni kom så får ni gärna göra det innan ni lämnar kyrkan idag. Och den här gudstjänsten kommer att märkas i att vi både har texter som är framtagna som en del av böneveckan för kristen enhet och också de som är framtagna för 20-året. Här i Sundbyberg fanns det mycket planering av gemensamma ekumeniska aktiviteter mellan Sundbybergs olika kyrkor som har ett gott samarbete som tyvärr fick ställas in på grund av pandemin. Men när vi möts här så tänker vi såklart på alla de andra gudstjänsterna som hålls samtidigt både i Sundbyberg utanför. Tröstens Gud, välsignad är du som möter oss i svårigheter och ger oss kraft att stå emot missmod. Bär alla som lider och hjälp oss att finna vila i dig. I Jesu namn. Amen. Och med det ber jag oss mötas i
evangelietexten som är från Matteus evangeliet. Och det läser vi varje år. Och i sångboken finns den på sidan 1130. Och även i min bibel säger jag. När Jesus hade fötts i Betlehem i Judén på kung Herodes tid kom några österländska stjärntydare till Jerusalem och frågade: var finns judarnas nyfödde kung? Vi har sett hans stjärna gå upp och kommer för att hylla honom. När kung Herodes hörde detta blev han oroad och hela Jerusalem med honom. Han samlade alla folkets överste präster och skriftlärda och frågade om var Messias skulle födas. De svarade: i Betlehem, i Judén, ty det står skrivet hos profeten: du Betlehem i Judaland är ingalunda ringast bland hövdingar i Juda. Ty från dig ska det komma en hövding, en herde för mitt folk Israel. Då kallade Herodes i hemlighet till sig stjärntydarna och förhördes noga om hur länge stjärnan hade varit synlig. Sen skickade han dem till Betlehem. Bege er dit och ta noga reda på allt om barnet, sa han, och underrätta mig när ni har hittat honom så att också jag kan komma dit och hylla honom. Efter att ha lyssnat till kungen gav de sig iväg, och stjärnan som de hade sett gå upp gick före dem tills den slutligen stannade över den plats där barnet var. När de såg stjärnan fylldes de av stor glädje. De gick in i huset och där fann de barnet och Maria hans mor, och de föll ner och hyllade honom. De öppnade sina kistor och räckte fram gåvor, guld och rökelse och myrra. I en dröm blev de sedan tillsagda att inte återvända till Herodes om de tog en annan väg hem till sitt land. Tack till alla som bidrar till den här gudstjänsten. Ni ser de medverkande i slutet av programmet. Nu ska vi Billy här för att tända barnens ljus. Minns du hur man gör, Billy? Tack så mycket, Billy. Och det där tänder vi för alla barn i Disney och i Sverige och i världen. Och under nästa psalm som vi sjunger de första fem verserna av så tar vi upp kollekt. Så nu är det här konstigt att jag ska be att sätta på mobiltelefonerna. Eftersom kollekten vill inte samlas in i bänkraderna utan genom Swish för någon som har möjlighet till det. Annars finns det kollektomat i alla. Och för den som kan så finns möjlighet till kollekt till församlingen. Där står kollektnumret under salmen i programmet. Det finns också möjlighet att också eller istället ge en kollekt till Ekumenierkyrkans internationella arbete med tanke på temat för gudstjänsten. Och då står swishnumret till det i mycket mindre storlek på andra sidan av programmet. Så man kan välja mellan dessa swishnummer för den kollekt man vill ge. Om ni tycker att ni verkar ha lite förvirrad pastor idag så försöker pastorn idag att spela in delar av gudstjänsten med sin mobiltelefon för att kunna göra någon litet hopklipp till de som inte är här idag.
Så nu ska det bli intressant att se efterhand om halva huvudet utan mig kommer med eller om det blir hela huvudet. Så, kanske rösten i alla fall. Vi har fått höra en evangelietext från Matteus evangelium som är kopplad till ekumeniska böneveckan. Och det var den texten som Mellanösterns kristna råd har valt ut. Men för 20 året idag så är evangelietexten från Johannes kapitel 4, vers 27-42. Och det skulle vara lite intressant för mig att veta en handuppräckning på vilka som var här förra söndagen. Ja, inte jättemånga, men några stycken. Och då hörde ni Karla predika över första delen utav Johannes kapitel 4. Och det här är andra delen. I första delen så är det den samariska kvinnan som träffar Jesus vid Sykars brunn. Och de har ett otroligt intressant samtal. Där hon får möta mycket av sig själv, men hon får också en förståelse för vem den man är som hon möter i brunnen. Och när vi kommer in i texten nu, då är det precis i slutet på mötet med den här kvinnan. Det står så här. I detsamma kom lärjungarna. De blev förvånade över att han talade med en kvinna. Men ingen frågade vad han ville henne eller varför han talade med henne. Kvinnan lät sin vattenkruka stå och gick bort till staden och sa till folket där: kom så får ni se en man som har sagt mig allt som jag har gjort. Kan han vara Messias? De gick ut ur staden för att söka upp honom. Under tiden sa lärjungarna till honom: Rabbi, kom och ät. Han svarade: jag har mat att äta som ni inte känner till. Lärjungarna sa då till varandra: kan någon ha kommit med mat till honom? Jesus sa: min mat är att göra hans vilja som har sänt mig och att fullborda hans verk. Ni säger: 4 månader till så är det dags att skörda. Men jag säger er: lyft blicken och se hur fälten redan har vitnat till skörd. Den som skördar får sin lön, han bärgar grödan till evigt liv, så att den som sått och den som skördar kan glädja sig tillsammans. Här gäller ju ordet att en sår och en annan skördar. Jag har sänt er att skörda där ni inte behövt arbeta. Andra har arbetat och ni får lönen för deras möda. Många samarier från den staden hade kommit till tro på honom genom kvinnans ord när hon försäkrade: han har sagt mig allt som jag har gjort. När samarierna kom till honom bad de honom att stanna hos dem, och han stannade där 2 dagar. Många fler kom till tro genom hans egna ord, och de sa till kvinnan: nu är det inte längre vad du har sagt som får oss att tro. Vi har själva hört honom och vet att han verkligen är världens frälsare. Texten inleds med någonting som är otroligt radikalt, och det förstår man på lärjungarnas fråga eller deras förvåning över att Jesus samtalar med en kvinna. Han samtalar inte bara med en kvinna, utan han samtalar med en samarisk kvinna som hade en annorlunda tro än judarnas. Och det fick ni som var här förra söndagen höra Karla berätta en del om. Så står det att kvinnan, hon lät sin vattenkruka stå, och så gick hon bort till staden och sa, berättade för folket. Ibland så brukar man säga så här att hon lät vattenkruka stå handlade om att nu var hon så mycket själv fylld utav det levande vattnet så att hon glömde bort sin egen vattenkruka. Och så skulle det ju kunna vara. Men jag tänker också att det rent symboliskt skulle kunna vara så att hon lämnar sin vattenkruka för att hon vet att hon behöver komma tillbaka till platsen där hon behöver möta Jesus. Hon behöver möta Jesus i yttre mening, men kanske också i sitt hjärta. Så att hon lämnar vattenkrukan står för att
jag behöver det mötet flera gånger i mitt liv. Kvinnan hade fått klä av sig allt inför Jesus där i brunnen, för Jesus visste allt om henne. Hon hade fått möta sig själv i mötet med Gud. Det är några tillfällen i mitt liv då jag sådär väldigt påtagligt har fått känna det att ja, men nu är jag, står jag här helt avklädd inför dig Gud. Du vet allt om mig. I det här så kan man tycka, det är ju lite läskigt det här att man klär av sig inför Gud och visar vem jag verkligen är. Men det fantastiska, det som händer med kvinnan, det är ju att istället för att det skrämmer henne så ger det henne självkänsla och självförtroende. Och det här var Carla inne på förra söndagen. Och jag tror att det här mötet, det är ett heligt möte. Och vi som människor, liksom den här kvinnan, behöver få de här mötena gång på gång. Det blir som en helig plats att återkomma till, där vi får vara så nära Gud. Och ibland så är platsen utom oss. Och ibland inom oss. Men det viktiga är att vi behöver komma flera gånger. Det är inte bara en gång i livet. Och Carla var inne på att Ristnekyrkan kan vara den platsen som är den här källan som man återkommer till. För att få fyllas på och också få lämna det som är jag just nu inför Gud. Någonting annat som jag tycker att den här texten visar på också, det är det här med våra som två poler eller paradoxer i ett kristet liv. Och båda behöver finnas. Det är vilan och det är rörelsen. Det är det lilla och det stora. Vila i Gud, hos Gud. Att gå in på sin kammare, att vara i samtalet med Gud. Att få ta emot från Gud. Att reflektera i tystnad. Att vara i stillhet. Min farfar sa när jag var tonåring, nu kan jag inte jämska så jättebra, men jag förstår mig inte på de här ungdomarna som bara lyssnar på skvalmusik dagarna i ända. Han behövde tystnaden och stillheten. Och jag vet inte om det har någonting med ålder att göra, men jag tycker att jag mer och mer behöver mer utan tystnad och stillhet i mitt liv. Jag tycker om musik också, men jag behöver också den där tystnaden. Att få möta Gud i den. Vi kan möta Gud i musiken också, men jag tror att i stillheten och tystnaden finns det också någonting. Det här med vilan. Det lilla mötet med en människa. Det här när man sitter och fikar tillsammans med en och får ett samtal som inte bryts av utan det bara blir ett flöde. Någon har kallat det för brunnskantsmöten. Att sitta där vid en källa, vid en brunn och prata med en människa. De mötena, de brukar ofta finnas kvar i minnet långt efteråt. Så det var ena delen, vilan och det lilla och samtalet med Gud. Och sen är det rörelsen. Kvinnan som har varit vid Sykars brunn, hon beger sig med full kraft in till byn. Och där möter hon människor som jag förmodar en del av dem hade hon nog inte pratat så jättemycket med. För jag tror att det fanns ett visst avstånd mellan henne och en del av dem. Men hon blir en evangelist av stora mått som delar med sig av vad Jesus har sagt. Och människor blir nyfikna och vill komma och lyssna på Jesus. Hon liksom tar tag i sitt liv och det blir en handling och en aktivitet efter hon har mött Jesus. Och jag tänker att det var nog så att om det fanns, fanns det ju inte kafén där, men jag tänker att hon gick nog till platser där det samlades många människor, där hon snabbt kunde nå många med det hon ville berätta. Så där fanns det lite mer stora möten.
Och när vi tänker på det här med ekumenik och att vara från olika kyrkor, så är vi ofta lite olika bekväma i gudstjänstformer, eller hur vi ber, eller hur vi sjunger. Och det är inget problem, tycker jag, att vi har en gudstjänstform eller ett sätt att sjunga eller hantera musik som vi med fördel tar del av och hämtar vår kraft i. Där kan vi liksom gå och hämta till våra liv. Och då skulle man kunna jämföra det med att vi går till vår källa. Men jag tror också att vi behöver gå ut och möta och lyssna in vad andra har att ge och vad det är för traditioner som de finner som djupt viktiga. Jag tror att det var så att den här kvinnan som i grekisk tradition så kallas hon Fotini eller Fotini. Och hon blev behandlad som ett helgon, inte som det står i vår gamla bibelöversättning, en synderska. Utan det här är en kvinna som blev otroligt upplyft för det som händer och det hon sedan gör. Och hon får då någon slags mod. Hon blir tryggare och säkrare i sin identitet. Hon vet mer vem hon är när hon har mött Jesus. Hon förstår att hon är inte alla sina felaktiga handlingar. Hon är någonting mycket, mycket djupare. Och efter det så får hon modet att möta andra människor. Och möta omvärlden på ett annat sätt, tänker jag. Utan att känna sig hotad eller ifrågasatt. Hon bär liksom med sig det som hon har fått där vid mötet med Jesus. Och på ett sätt skulle man ju kunna beskriva henne som hon får del utav barnet i sig på nytt. Det naiva. När vi är barn så ser vi oändliga möjligheter. Vi gillar att leka, eller hur vill vi? Leka är det. Man kan leka på många olika sätt. Och det är någonting, den här lekfullheten, tänker jag att den ska vi bära med oss genom livet. För den gör att vi också vågar möta andra människor. Att vi är öppna för det positiva och det roliga. Och att söka efter det goda hos andra. Och kanske var det det också, den här lekfullheten som faktiskt de vise männen hade lite grann utav sig. För lite knepigt är väl ändå att man beger sig efter en stjärna. Liksom. Lite utav lekfullhet och fantasi måste man väl ändå ha för att man ska bege sig så långt och söka efter en nyfödd kung genom att följa en stjärna. Jag tror att vi som människor kan få någonting som att liksom bli naiva på nytt, en andra naivitet, att få möta den här kärleken, självklarheten, lekfullheten, modet, nyfikenheten, förundran. Det tror jag att Gud vill ge oss var vi än befinner oss i våra liv. Och jag tror att när vi möter det så är det lättare också att möta människor med andra kristna traditioner. Och jag tror också att det är mitt i livets erfarenheter. Både de där djupt glädjefyllda erfarenheterna. När ett barn föds. När vi samlas till fest eller högtid. Att där kan vi möta varandra över det som vi kanske har gjort upp som gränser. Men jag tror också att vi mitt i sorg och förtvivlan kan mötas från olika traditioner. Jag har en väldigt stark erfarenhet av det. Det var när jag arbetade i Högdalen. Och under min första tid där så min kollega, min arabisktalande kollega som var pastor tillsammans med mig, han
avled och han hade en bakgrund i både protestantisk tradition och egyptisk koptisk ortodox tradition. Och när han hade avlidit och vi skulle komma till sjukhuset och ha hand om andakten, då var vi, jag tror vi var 5 eller 6 stycken där, pastorer och präster. Och då var vi en del som var från Ekumenikyrkan, någon från Svenska kyrkan och 2 stycken från koptisk ortodoxa. Och där möttes vi tillsammans i den här sorgen och såg hur vi hanterade sorgen med olika uttryck och olika symboler. Men det blev så starkt. Vi tog del av varandras sätt att uttrycka sorgen och varandras sätt att be. Och det förde oss närmare varandra. Så det som jag tänker att vi behöver påminna oss om, det är att vi kan påminna oss om att ibland så är det andra uttryck som andra traditioner har som vi kanske också skulle må gott av att ha hos oss. Och att lyssna in det och se vad är det för någonting. Kanske saknar jag den här biten. Och jag tänker att det finns 3 nyckelord till att nå varandra utifrån att vi söker Jesus. Och det är kärlek, lyssnande och delande. I mötet med Jesus och att leva i kärlek, lyssnande och delande, så kan vi tillsammans i den världsvida kyrkan växa i enhet och tro. Och jag skulle vilja avsluta med en mening som metodistkyrkans grundare Wesley delade. Han sa så här: sharing faith, alltså dela tro, is healing the brokenness of the world. Att dela tro är att vara med i helandet av den här trasiga världen, eller det trasiga i världen. Thank you.
Thank you.
står oss för och det vi bär på inför dig, Gud. Ta emot oro och rädsla och ingjut hopp i våra hjärtan. Herre, hör vår bön. Salmen 288, Gud från ditt hus, vår tillflykt oss kallar. Och den påminner lite grann om Ekumenikyrkans internationella arbete också, att du kan ge en kollekt till det. Och jag tycker att vi får ju faktiskt stå i bänkarna, så att vi står upp när vi sjunger.